42, redan det uppgifter det här nu då. Så ska vi se om vi klarar oss. Vi ska undersöka differensen av två block. Så har vi två tredjedelar. Så drar jag med en halv. Sen vi tar fyra femtedelar. Så drar jag med tre fjärdedelar. Så ser ni att jag tror jag ser lite mönster där. De är lika. Och skillnaden mellan dessa, den här, är två. Så, bra att kunna den direkt. Det har ni nytta senare. Nyttja senare. Okej, så har vi nio tiondelar. Så det är med åtta niondelar. Så ni ser nu igen. Skillnaden mellan den här och den här är två. Och den och den är lika. Okej, ska vi förenkla då? Förenkla. Om vi förlänger så att det blir 6, så förlänger vi med 2, förlänger vi 2, så får vi 4, förlänger vi 3, förlänger vi 3, så får vi 3, så blir det en sjättedel. Vad förväntar vi den här en tjugondedel? Ska vi satsa på det? En tjugondedelar. Okej, om vi förlänger det med 4, med 4 så får vi 16. Nej, en tiondel. Vi får se. Jag vill inte satsa. 5 multiplicerar med 5 så har vi 15. Jo, det blir 15 ju. En tjugondel. Jättebra. Vad tänker vi det här nu då? En nionde, nittionde delar. För längden med 9 så har vi 81. För längden med 10, så 10 får vi 80. Ja, precis. 1 nittionde delar. Okej, vad skulle vi ta det nästa uppgiften då? Beräkna ytterligare några differenser av två block som följer mönstret ovan. Det får ni göra gärna. Följer mönstret så har vi ja, 5 sjättedelar. Så drar med 5 där och det måste vara 4 där. Så vi ska titta. Det måste en trettiondelar. Om vi förlänger den här med 5, med 5, med 6 så får vi 25. Så det är med 24 trettiondelar. Som ni ser är det en. Det får ni prova andra också. Vad upptäckte du? Ja, det är hela tiden 1 och sen det är produkten av täljaren. Upptäckte jag att om jag har A dividerar med B och sen subtraherar med B minus 2 dividerar med A så får jag 1 dividerar med AB. Det är den som upptäckte jag i alla fall. Bevisa din upptäckt med algebra. Ska vi titta? Så har vi A. Dividerar med B. Subtraherar med B. Subtraherar med 2. Dividerar med A. Om jag förlänger med B. Med A menar jag med A. Med A. Den här med B. Med B. Jag ska gruppera den. Så har jag A upphöjt till 2. Subtraherar med B upphöjt till 2. Minus 2b dividerat med ab. Här är a upphöjt till 2, så tar jag med b upphöjt till 2, så tar jag med 2b. Där med ab. Ska vi få a? Nej, den här är fel. Därför jag fick inte det algebraiskt. Men ni ska titta en gång till. Ska vi titta här. Om den här är min a, alltså 5 är a. Och sen får jag 6 där. Det är a plus 1. Och sen subtraherar jag med a minus 1 istället. Därför jag fick 4 där.
Ja, precis. 9 och 8 där. 4 och 3, precis. Och sen 5, det A igen där. Och precis, ska vi prova om vi får 1 genom A multiplicerar med A plus 1, det är den som jag fick ju. A upphöjt till 2 plus A. Ska vi se. Så A. Jag tar en annan penna så att ni ser. Så att den här ser ni inte mer. Vi ska kanske kan sudda bort den. Jag ska pausa lite. Nu ska vi titta på A dividerat med A plus 1. Subtraherar med A minus 1 dividerat med A. Är lika med. Vi skulle få den här. Enligt de som vi har räknat. Vi får se. Om jag förlänger den här med A. Jag förlänger den här med A plus 1. A plus 1. Så får jag A upphöjt till 2. Subtraherar med A plus minus 1. A plus 1. Dividerat med A multiplicerat med A plus 1. Då så. Tar vi A upphöjt till 2. Subtraherar med den här 2. Är konjugata så har vi A upphöjt till 2 subtraherar med 1. Dividerar med A plus 1. Så att A upphöjt till 2 subtraherar med A upphöjt till 2 addar med 1. Dividerar med A plus 1. Och den här är 0. Och vi fick 1 dividerar med A multiplicerar med A plus 1. Så är det med utredande uppgifter. Kanske det passar inte det första man har hittat. Jag trodde att jag hittade på det sättet, men jag såg annan mönster ju. Om det här är min A, och det här är A plus 1, som ni ser där. Och det här är A minus 1 istället. Därför är det en mindre. Och det här är fortfarande A. Och jag skulle få, om det här är A plus 1, och det här är A, och det är lika med 90, så den här ska vara A plus 1. Multiplicera med A. Som vi har fått här. Er bok har en annan förklaring. Jag kanske kan förklara den. Eller ni får studera det också. Men jag ska förklara lite i alla fall. Jag tänkte så här. Om jag ska tänka på 2 tredjedelar. Så tar jag med 1 dividerat med 2. Så de tänkte på här att det här är x. Och det här är x plus 1. Naturligtvis. Och det här är x plus 2. Och det här är x plus 1. Så kan man göra så här. X plus 1. Dividerar med x plus 2. Subtraherar med x. Dividerar med x plus 1. Förlänger man den här med x plus 2. X plus 2. Då har jag. Och sen förlänger man den här med x plus 1. X plus 1. Så. Då kommer man till exakt samma. Den som jag gjorde är att jag ska använda fortfarande den här 2 tredjedelar. Så tar jag med 1 halv. Jag har använt den här som x. Så a. Som jag har använt a istället, inte x. Och det här är x plus 1. Och det här är x minus 1. Och det här är x. Fråga era lärare om det är okej. Men jag tycker att det är okej. Det är okej att göra på det här sättet. Ni kan naturligtvis använda x plus 2 till exempel. Alltså om ni har 2 tredjedelar. Så tar jag en halv. Ni kan använda den här 2 som x plus 2. Eller x plus 3. Naturligtvis. Och det här är. Det blir 1 ju. Så x minus 1. X plus 1 menar jag. Och det här är x plus 2. Det finns oändligt många som ni kan använda. Det är upp till er. Så. Men det här som jag har använt. Er bok är det här som de har använt. Fråga lärare, spännande.